Hej hej på er allihopa. Det här blir första gången jag har en föreläsning på det här sättet. Jag misstänker att det kanske inte blir den sista gången. Men jättetrevligt att få komma här till Göteborg och få föreläsa för den här fantastiska föreningen. Och känner mig privilegierad och få vara den här stunden med er. Jag bor i Mullsjö. Det är väl ungefär en 15 mil härifrån, uppe i Västergötland. Kommer som sagt ifrån Norge. Jobbar som fotograf, lärare, författare med mera. Lite allt i allo kan man säga. Och det jag ska föreläsa om idag, det är just det här med den personliga naturbilden. Lite hur jag tänker som fotograf. Och på vilka olika sätt man kan komma igång med det här sättet att tänka. Och jag misstänker att jag kommer att provocera en och annan. Det brukar jag vara fantastiskt duktig på att göra, ibland omedvetet. Men reaktioner är ju aldrig fel. Och kan det skapa ett engagemang så är det ju jättebra. Så nu ska vi se om tekniken fungerar så vi kan börja få över till bilderna här. Den personliga naturbilden. Och det är ju lite så jag jobbar som naturfotograf. Jag kallar mig ju för naturfotograf för det är ju i naturen jag i första hand fotograferar. Fast jag fotograferar ju inte natur på det sättet väldigt många just förknippar naturfotografi med. För att jag är inte så där engagerad i just det här med det rent dokumentära att visa hur naturen ser ut. Utan jag jobbar ju ofta utifrån ett subjektivt uttryckssätt. Inifrån och utåt. Det är lite så som jag tänker som fotograf. Eller som Elliot Erwitt en gång i tiden sa. To me photography is an art of observation. It's about finding something interesting in an ordinary place. I found it has little to do with the things you see and everything to do with the way you see them. Och för mig blir det själva den koncentrerade sättet för mig att jobba som fotograf. Jag brukar säga lite så här att det handlar om två ord som man ska smaka på, som man ska känna. Som man verkligen ska ta in fullt ut. Och det är just fantasi och helhet. Man behöver mycket fantasi. Väldigt mycket fantasi. Ungefär som barn har. Det ska man ha med sig upp i vuxenlivet som bildskapare och fotograf. Den fantasin. Och sen ha förmågan att kunna skapa en helhet. Det vill säga i mitt sätt en bild som förmedlar den här världen som fantasin skapar. Det handlar om att se. Men det handlar om att se på två olika sätt. Det är givetvis det vanliga att kunna se selektivt, att kunna hitta något, att upptäcka detaljer. Att bli mer eller mindre en mästare på att se det de andra inte ser. Men det handlar minst lika mycket om att se simultant, om man gör en koppling till det med helhet. Att man ska kunna se flera olika saker samtidigt. Och sen som bildskapare tänka till vilken typ av bild ska jag göra där de här olika detaljerna interagerar med varandra i den färdiga bilden. Och det är just att kunna se simultant och kunna bedöma flera saker samtidigt. Det viktiga för mig är inte att leta efter spännande motiv, men att kunna spegla sig själv i de bilderna man gör. Det handlar om att transformera. Jag är inte ute i naturen för att leta efter motiv. Men för att jag behöver naturens signaler för att kunna skapa de egna bilderna. För att förvandla något från vad det är till en bild som berättar något om mig som fotograf och människa. Och sen alla de här nästan självklara frågorna som är så fruktansvärt lätta att ställa men så vansinnigt svåra att
ibland få fram de här riktiga svaren på. Varför fotograferar jag? Varför? Vad vill jag visa eller berätta med mina bilder? Vad är det med bildspråket som fascinerar mig? Varför är det just bild jag håller på med? Vad är det med fotografiet som fascinerar mig? Att det just är fotografi och inte en annan bildform. Fotograferar jag för min egen skull? Eller fotograferar jag för andras skull? För en bildskapande fotograf så är det ju viktigt att leva i en estetisk värld. Bilden. Mycket bilder. Inte bara fotografi, men bilder. För att kunna öva upp sättet att kunna förmedla. För mig handlar det också väldigt mycket om musik. För att öva upp känslan och rytmen. Jag lyssnar väldigt mycket på musik. Jag kör inte en meter med bilen utan att det är musik i högtalarna. Men även litteraturen. För att kunna öva upp hjärnan till att skapa bilder. För alla vet ju hur det är när man läser en bok. Hur man visualiserar det man läser till bilder. Och den träningen är guld värt för en bildskapande fotograf. För väldigt många gånger handlar det om att man har en bild i det till någonting som fortfarande inte finns. Men där man vill på något sätt försöka skapa fram en bild så att bilden i slutändan blir definitiv. Det är också viktigt att hitta en skapande grund som bildskapare. För mig handlar det ju väldigt mycket om Hellesøy, ön utanför Bergen i Norge där min släkt kommer ifrån, mina rötter, mitt ursprung. Mitt element i tiden som är sten, det är ett motiv jag ofta återvänder till. Inte för att det är stenen i sig själv jag fotograferar. Utan jag använder stenen som en metafor för att förmedla någonting från livet självt. Sen handlar det om drömmen. Det här med att kunna frigöra bilden från verkligheten så att bilden blir fristående. För mig är det väldigt stor skillnad på motiv och bild. Det handlar ju också mycket om djurmöten för min del. Kunna tänka porträtt, uttryck, närhet, respekt och personlighet. Inte art. Det är inte arten jag är intresserad utav. Det är individen. Och att jag vill försöka förmedla just den haren. Inte skogshare som art, utan just den haren ska säga någonting i bilden. Det handlar om perspektiv. Vanligt som ovanligt. Hur man kan vända upp och ner på de begreppen. Hur man kan göra någonting viktigare. Vilka som är mina prioriteringar. Det handlar också mycket om filosofi. Frågorna är ju som sagt viktigare än svaren. Men det handlar också om att öva upp den här förmågan med att se från olika riktningar. Så närheten till perspektivet är ju ganska bra mot just filosofin. Det handlar om kosmos. Både i mikro och makro. Världsrymden i stort. Det stora i det lilla. Men även det lilla i det stora. Det är tankesättet. Abstraktionen. Just tanken och fantasin. Att allt inte måste vara så självklart. Bilden ska ju kunna ha ett liv även framöver. Efter att bilden är klar. Leken. Att allt är tillåtet. Man måste vara barnslig för att bli en intressant fotograf. Man får inte vara fast i konventionerna som andra vuxna. Och att man måste våga. Man måste våga riskera och experimentera. Ja, varför fotograferar du? Vad vill du visa med dina bilder? Vad betyder naturbilden för dig? Har du något att berätta? Ja, det här är ju en bild på en tornseglare, min favoritfågel. Och
För vissa så är ju inte det här en äkta naturbild. För man ser ju siluetten av en husfasad. Och det är ju mänskligt. Och det mänskliga får inte synas i naturen. Fast det är ju ingenting tornseglaren tänker på. Som har sin naturliga miljö bland oss människor. There are too many people studying photography now who are never going to make it. You can't give them a formula for making it. You have to have it in you first. You don't learn it. The seeing eye is the important thing. Imogen Cunningham. Och det här är då en bild ifrån ett kalhygge. Och stämningen på kalhygget, om ni tänker till, det ser ni ju nästan uttryckt i stenen till vänster. Det är ju ingen glad min, eller vad säger ni? Varifrån får du inspirationen? Vad inspirerar dig? Varifrån hämtar du inspirationen? Behöver du bildidéer från andra? Eller är du en egen idébank? Känner du att du måste vara med i en fotoklubb som Fotografiska föreningen i Göteborg för att kunna fotografera? Eller skulle du ha fotograferat ändå? Kan du vara själv igång med ditt fotograferande? The most important attribute a photographer can have is enthusiasm. Arnold Drapkin. Hur fungerar du som fotograf? Vilka rutiner har du? När väljer du att fotografera? Vad väljer du att fotografera? Hur ofta fotograferar du? Behöver du alltid vara igång? Måste du ta pauser med jämna mellanrum? Har du lätt för att tröttna? Eller är det ett livsprojekt? Jag själv fotograferar mer eller mindre varje dag. Jag kan ibland ta med mig kameran om jag går ner till Coop för att handla. Och kan göra en massa bilder på vägen ner dit till Coop och tillbaka igen. Bilder finns det ju egentligen överallt. Om du vill se. I am often photographed when I'm not in tune with nature. But the photographs look as if I had been. So I conclude that something in nature says, come and take my photograph. So I do, regardless of how I feel. Minor White. Är du självmotiverande? Är du beroende av en aktiv miljö? Är du beroende av positiv feedback? Är du beroende av en god motivtillgång? Om någon skulle komma fram till dig och säga, alltså de senaste bilderna du visade är någonting av det sämsta jag har sett hittills. Skulle du sluta fotografera då? Eller skulle du knyta nävarna i fickan och bestämma dig för att nej, jag tänker inte ge mig. Hur fungerar du på det området? Tål du kritik? Jag kan faktiskt säga det att jag har nog aldrig fått så mycket kritik någonsin som fotograf de senaste åren. Men om jag har slutat fotografera? Nej. Kommer jag aldrig att göra. Det här är ett livsprojekt för mig. I drifted into photography like one drifts into prostitution. First I did it to please myself. Then I did it to please my friends. And eventually I did it for money. Philip Holzman. Den är klockren tycker jag. Vilka tillvägagångssätt har du? Vilka olika mallar använder du? Har du fler än fem? Är det så att du bara fotograferar på ett fåtal olika sätt och sen är det motiven som får göra resten? Om det inte blir några bra bilder, vad är då fel? Var det fel på motivet? Var det fel på ljuset? Eller kan det vara så illa att det var fel på fotografen? Hur snabbt tröttnar du på ett nytt motiv? Lägger du den ner och gör några snabba klick på mosipporna med nyckelpigan
Eller ligga då kanske inte en timme eller en två timmar och vänta på att nyckelspigan ska sätta sig på rätt plats på blomman. Hur entusiastisk är du? If it means that one is able to do what one is assigned to, I am not a photographer and I'm not even interested to be one. Ernst Haas. För övrigt en av mina absoluta favoritfotografer. Kan man verkligen fotografera en björn på det här sättet? Ja, tycker jag. För det här är ju inte en bild på en björn. Det här är en bild på en personlighet, på ett uttryck. Fotografi handlar mycket om dimensioner. Det handlar om att man ska kunna lära sig att se ännu mer. Det handlar om att få bilderna att förmedla något ännu mer. Det handlar om att dina bilder ska säga något ännu mer. Den här ständiga processen ännu mer. Om ni tror att ni någonting kommer att bli fullärda som fotografer så tror ni fel. För ni kommer att lära hela livet. Och det är faktiskt så att ju mer du kan, ju mer upptäcker du att du behöver lära. Drömmen, mystiken, förnimmelsen, magin, harmonin, tiden, ögonblicket, visionen, rummet, födelsen, döden, sinnet, humöret, tron, överraskningen, disharmonin. Olika former av dimensioner. Men även hemligheten, kontakten, mötet, impulsiviteten, glädjen, sorgen, känslan, fascinationen, kontrasten, pulsen, åldrandet, humorn, temperamentet, logiken, prelogiken, förklaringen. Just den här bilden gjorde jag här i mars tror jag det var, utanför Mullsjö, mitt under värsta coronakrisen. Och det blev väl en bild som nästintill förmedlar lite av det vi har, som tur är, lämnat bakom oss. Eller vi får hoppas det åtminstone. Höjden, bredden, djupet, närheten, avståndet, tätheten, öppenheten, ordningen, kaoset, rytmen, rörelsen. Klarheten, disigheten, oklarheten, abstraktionen. Det finns inte bara tre eller fyra eller fem dimensioner. Det finns hur många som helst. Det handlar ju väldigt mycket om att förstärka den personliga bildstilen. Och det med bildstil, det är svårt. Det är så pass svårt så det är att man vet egentligen inte att man har en personlig bildstil för någon annan säger det till en. Andra har lättare att se vad som gör dig speciell som fotograf mer än vad du själv. Utan jag kan bara prata om min egen del. Jag är fullt upptagen med att fotografera och utveckla mitt sätt att se. Fortsätta fotografera och fotografera och fotografera. Och sen vad som är typiskt för mig som fotograf. Det lämnar jag nästan till andra att försöka förklara. På något sätt är det här också en typisk bild för mig. Det är favoritfågeln igen, tornseglaren, en bild från nu i somras. Mitt på dagen, mot solen. Det är alltså solen och inte månen som tittar fram bakom molnen. Eller en duvhök som ni ser här som flyger lågt över vassen genom en massa annan vass. Mitt sätt kanske att förmedla en liten flicksländ. Eller varför inte fotografera en älg på det här sättet?
Det är mitt sätt att se och mitt sätt att uppleva. Och det är så jag vill förmedla det. Jag har också en bild på något sätt som jag tycker säger väldigt mycket om hur jag fungerar som fotograf. Just det här med, visst, det är en bild på ett rådjur. Men det är en bild på så mycket annat än just att det är ett rådjur. Man kan nästan få för sig att rådjuret står där och dagdrömmar. Och att det är drömmen i sig själv man kan se i bakgrunden. En bild på ask. Också en bild som på något sätt är typisk för mitt sätt att tänka bilder. I det här fallet rörlig kamera och blixt. Tror ni på trollen? Det gör jag. De finns för de som vill se. Här ser ni ett troll som har somnat. Alltså sten skulle man ju kunna kalla det för också, men det är ju det här med fantasin som är så viktig då. Så ser ni bara sten, så tyvärr för er, då behöver ni titta en gång till. Kraftig vindvinkel, lavskrika som lyfter, blixt. Också ett typiskt sätt som man skulle kunna säga ligga inom min personliga bildstil. Eller den här paddan som ligger på vattenytan och njuter av vårvärmen. Lite tranbär, en tranbärsblomma. Det är ju lite så som naturfotograf, alltså jag fotograferar ju alla motiven i naturen. Jag skulle nästan säga lika mycket, även om landskapsbilderna och fågelbilderna dominerar kanske i viss mån, så är jag rätt så heltäckt när jag fotograferar i naturen. För det är inte motiven som jag egentligen håller på att fotografera, det är bilder som jag vill skapa. Blåsippo. Ser ni trollet i bakgrunden? Det gör jag. Jag måste ju faktiskt säga det att jag har ju gjort en liten analog manipulering skulle man kunna kalla det för. Jag gick bort till den stubben och lade dit två löv som fick bli ögon. Min bild, min tolkning av skogsrået eller huldran om man säger så. Och det är klart om man försöker tänka lite vidare så blir det ju bilder som säger någonting mer än att i det här fallet säga att det är en skog. Den är nästan till lite erotisk i sitt uttryck. Jag är inte främmad för att fotografera människor. Inte alls. Jag är inte främmad för att fotografera i stadsmiljö eller i miljöer som människorna har påverkat rätt så mycket. Det här är ju en bild ifrån ett landskap som är totalt människobyggt. Kullen, den är gjord. Den var inte där sedan innan. Den här, vad ska vi säga, fornminnet ni ser uppe på toppen. Det är egentligen ett nyminne, så den är jord i modern tid för att ge sken av att vara ett fornminne. Och allt ni ser i bilden har, ja, om man räknar bort molnen då, är skapat av människor. Och alla den här bilden på ett vattenfall ifrån Island, det här. Några viktiga moment som blivit så vanliga att nästan alla gör så idag. Alltså jag har ju hållit på att fotografera natur sedan 1973. Det börjar bli rätt många år sedan.
Jag har jobbat professionellt sedan 1983. Den typen naturfotografi som man oftast såg på den tiden var ju väldigt dokumentär, avbildande och kanske inga större bildupplevelser utan snarare mer viktiga illustrationer. I den miljön kom jag som naturfotograf och hade egentligen helt andra perspektiv. Helt andra tankar om vilken typ av bilder jag ville göra. Och det är klart att det blev ju en annan frontalkrock. Även om de här frontalkrockarna minskat med åren i takt med att många av de här viktiga bildmomenten som jag började experimentera med rätt så tidigt idag har nästan till etablerat som någonting de flesta naturfotografer idag sysslar med. Imitation is the sincerest form of flattery that mediocrity can pay to greatness. Oscar Wilde. Redan 1982 sprang jag runt och andades på linsen för att skapa en annan typ av bilder. Gärna bilder som var mer diffusa, mer drömska än vad verkligheten egentligen kunde ge mig. ...1985 började jag jobba mer aktivt med att försöka få fram ansikten och ögon i bilderna, i landskapsbilderna. Så att i den här bilden exempelvis, som jag gjort lite senare, där visst, det är en urskog, men när man tittar på den här bilden ett tag så upptäcker man att man känner sig nästan iakttagen. Så stora delar av den tiden jag sprang runt här och fotograferade, så försökte jag leta efter öppningar mellan träden där jag kunde få fram någonting som liknande som ögon. Och då var det ju det som var huvudsakliga arbetet för mig att försöka få fram i de här bilderna. Det var just ögon. 1985 började jag experimentera med fasrummet och kaosteorin som begrepp. För att försöka förmedla detta i bilderna. Att på något sätt försöka skapa bildkompositioner som kändes mindre statiska och mindre skolboksaktiga. Jag vet inte hur mycket ni känner till fasrummet, men det är benämningen på ett abstrakt rum för att visa förändringar i ett dynamiskt system. Det är något jag ofta arbetar med när jag gör olika skogsbilder. Kaosteorin kanske är lite mer välbekant, som då är ett system där små förändringar i början kan ge stora och på sikt oförutsägbara skillnader i förloppet. Ett fenomen som också kallas för fjärilseffekten. Men det här är ju ett sätt att skapa bildkompositioner, som i den här bilden, där man känner att man allt hänger ihop. Bilden ger nästan ett kaotiskt intryck. Från början när man ser den med en gång. Men ju mer man tittar på bilden, ju mer skapas det ordning i bildkompositionen. För att jag då har jobbat enligt termerna fasrummet eller kaosteorin. Personlighet hos vilda djur började jag med 1990. Att försöka skapa djurbilder som ungefär som en porträttfotograf tänker när man fotograferar människor. Man vill ha fram personligheten, karaktären. Alltså det som är minst intressant för en porträttfotograf, det är ju att fotografera människor. Arten människa är ju inte så intressant, det är de olika individerna. Och lite så tänker jag också när jag fotograferar vilda djur i naturen. Som den här räven som fick namnet Rasmus, som jag fick jättebra kontakt med. I 2005 var det. Här har vi Krisse, en skogshare som jag jobbade med hela 1999. Jag följde den skogsharen i en hel vecka, mer eller mindre utan avbrott. Och det gjorde ju sitt till att hon kunde sitta och sova
ungefär 1 till 1,5 meter ifrån mig, där jag låg intill och kopplade av. Och hon reagerade inte på mina rörelser och mina ljud, men om hon hörde någonting på håll så var hon på vakt direkt. Den kontakten. Extrem rörelse i fågelfoto började experimentera med 1980. Från början genom ett misstag. Jag hade glömt att ställa om den helmanuella kameran. Den stod kvar i bländaröppning 22 och 2 sekunder tror jag det var. När jag snabbt ville försöka fotografera några måsar som flög förbi. Och jag kommer ihåg att jag svor lite också när kameran var klick. Och klick. Då tänkte jag, där blev det inte mycket bild. Men när jag såg bilden efteråt som var väldigt blurrig, så kände jag, ja men det här är ju fräckt. Det här är lite annorlunda. Så jag kommer ihåg att jag hade med den då i Bergen kameraklubb som jag då var medlem i och visade på månadsmöte och var jättestolt över vad jag fått fram och ingen annan fattade någonting. Det var ungefär så mitt rörelsefotograferande började. Här har vi en skrattmås. Det ser ni väl? Eller en fiskmås. De intressanta bakgrunderna var någonting jag började med 1981. När jag fotograferade olika djur och fåglar. Där jag medvetet valde att lägga fokus på någonting i förgrunden. Istället för det som de flesta tyckte var det mest intressanta motivet. Den här bilden exempelvis. Det är inte många som skulle ha kommit på idén att ställa skärpan på blomman i förgrunden och inte på älgen. Nu är det ju så att den här växten heter ju också älgört och det gör ju bilden intressant på flera sätt. Och man behöver inte fundera på hur den har fått sitt namn, det ser man ju i bakgrunden. Men det här är ju också en typ av bilder som skapar en väldig kraft perspektiviskt sett. Det här är bild på en tall. Jag kommer ihåg att jag visade en av mina första bilder i Sverige. Jag tror det var på min första föreläsning i Sverige också, 1987. Så visade jag en bild på brännässlor med en oskarp dovhjort i bakgrunden. Och den provocerade väldigt mycket den församling jag hade föreläsningen i. Så det var en som reste sig längst bak och så han var riktigt arg. Så han sa ju på redig skånska för föreläsningen var där nere att nu får du fan, alltså han, ja, jag tar inte hela språket han kommer. Men så där får man ju inte göra. Vad då sa jag? För dovhjorten är ju oskarp. Dovhjorten, ja. Men det är inte den jag har fotograferat. Brännässlan är det jag har fotograferat, den är skarp. Han blev helt röd i ansiktet. Jag såg inte mer av honom sen efter föreläsningen heller. Men det här var ju då en typ av bilder som på den tiden skapade väldigt mycket provokationer. Den här bilden exempelvis på vide. Där kan man ju säga att björnen råkade passera i bakgrunden. Bildkanten som skalpell började experimentera med 1997. Fram tills dess så hade jag ju varit väldigt harmoniorienterad i mitt sätt att fotografera. Att allt skulle på något sätt ske inuti bilden. Och bildkanten skulle nästan inte märkas att den fanns där. Och jag tänkte ju, varför måste det vara så? Så jag började ju använda bildkanten nästan som en skalpell när jag fotograferade. Och försökte skapa en annan typ av bilder. Den här exempelvis på ett rådjur. Eller, oj, fel håll, ursäkta. Eller den här på 2 tranor i flykt. Varför får man inte göra på det här viset? Eller en fälttare i solnedgången. Det är ju lite så faktiskt att tack vare att jag skär av en del av den
självklara formen, så inbillar jag mig åtminstone att man kan titta lite längre in i själen till djuret. För att jag bryter av någonting förutsägbart. Harmoni mellan djur och miljö började jag jobba med 84 för att försöka skapa bilder där miljön på något sätt lyfter djuret och där djuret på något sätt bekräftar miljön. Som den här bilden, exempel på en smålom som går in för landning i sin lilla myrgöl. Eller en annan typ av bild på smålom också. Här kan man ju nästan ännu tydligare se just harmonin mellan djur och miljö. När grenen i bakgrunden till höger härmar smålommen eller vad det vice versa, jag vet inte. Men det gör att det blir en extra intressant upprepning och kontakt som uppstår. Fågelduttar i flykt började jag experimentera med 2006. Om ni skulle undra så kan jag säga att det här är två grönfinkar i flykt. Det är bilder som skapar lite extra humor. Man skrattar till lite sådär när man ser en sån bild. Insekter i flykt med vidvinkel. Varför gör det enkel för sig? Men det blir en annan typ av dimensioner i de här bilderna. Insekterna nästan till lyfts upp och får en ännu viktigare funktion i landskapet som helhet. Som den här trollsländan i flykt. Trollslända, i det här fallet med fisheye-objektiv. Och sen är det SAS Oslo-Köpenhamn i bakgrunden. Det gör ju också att det blir intressanta dimensioner i bilderna. Och det är klart att man tittar på en sån bild så undrar man ju då, det är ju livet i sig själv och det är ju kosmos och mikro, makro och alla de här bitarna som cirkulerar i huvudet. Att den här mosaiktrollsländan som hänger här på växten i förgrunden, den är på väg att dö. Det här är tidigt på hösten. Livet håller på att ta slut. Och människorna där uppe i flygplanet mellan Oslo och Köpenhamn, de vet givetvis absolut ingenting om den här trollsländan som är på väg att avsluta sitt liv. Där i tycker jag det uppstår intressanta dimensioner att jobba med som fotograf. Olika djur i flykt med vidvinkel. Här har vi en hussvala och en humla, tror jag det var. Som flyger tillsammans mot solen och med mjölkörten här, växten. Eller den här, från nu i sommar faktiskt, en tornseglare som jagar insekter i flykten. Och det här är ju en bildidé som jag har jobbat med i flera år för att försöka lyckas få till. Just det här med att ha en skarp tornseglare och en skarp blomfluga i det här fallet i flykt tillsammans. När tornseglaren kort innan är på väg att ta blomflugan. Fish eye till naturfoto började jag jobba med 85. Och det första jag fick veta när jag hade köpt mig ett fish eye objektiv, det var det att det kan du inte använda till naturfoto. Nej, kan jag inte det? Nej, det är onaturliga bilder. Varpå jag sa, måste naturbilder vara naturliga? Kan inte de få vara onaturliga? Ja, du ska alltid vara så speciellt här, fick jag till svar då. En flugbagge tror jag det. På prästkage. Med 10 mm fisheye-objektiv. Ja, det går bra med fisheye till däggdjur också. Som den här sälen, knubbsälen. Så tittade fram och tyckte att jag var intressant. Och när jag böjde mig ner med fisheye-objektivet så sträckte den sig upp och andades ut genom näsan så linsen immade till. Så lite sådär att det var sälen som tyckte om fish. Aj, jag vet att det var lite långsökt skämt, men det är min humor är lite så ibland. Men jag kan få på rätt plats i Göteborg med sådana skämt, eller? Is
i solnedgången eller i kvällsljuset, skymningen. Vidvinkel till jordfoto. 1985 började jobba med det. Inte det här klassiska tänket som var på den tiden att man alltid skulle ha teleobjektiv till djur. Här har vi en bild som jag har gjort med, jag tror det var 18 mm vidvinkel, inifrån en fyr och ut genom glaset medan en fisktärna passerade. Tele till växtfoto. På den tiden skulle alla blommor fotograferas med ett vanligt makroobjektiv. Och jag undrar, varför kan man inte använda vanliga teleobjektiv? Nej, de ska du använda till djur och fåglar. Ja, men kan man inte göra det till växter? Det blir en annan typ av bilder på växterna. Den här kärblomstar då med 400 mm tror jag. Ekobär också med tele. Eller vitsippo med 1600 mm tror jag det var här. Växter genom oskarp förgrund. Det är också ett sätt att skapa en annan djupkänsla i bilderna. Man har någonting väldigt nära objektivet som man väljer medvetet att fotografera igenom för att det ska skapa speciella mönstereffekter runt de här blommorna som ligger i skärpa. Som den här bilden på guckesko. Eller en blåsippa. Jag brukar ju säga lite så här som fotograf att de intressantaste bakgrunderna hittar man i förgrunden. Bara för att vända lite på det. Och det är ju lättare att förändra en förgrund än att förändra en bakgrund. Så de blåsipporna är oskärpa, de är då i förgrunden och inte i bakgrunden. Blåsippor och ett troll i bakgrunden som då egentligen var i förgrunden. Så här byggde jag upp med lite löv och mossa och byggde upp nästan som ett torn framför blåsipporna. Och så hade jag ett hål i dem så att det kom in lite ljus igen så jag fick de här ögonen. Och det ligger då i oskärpa. Och sen har jag då blåsipporna bakom i skärpa. Och det är också en bild, typ av bilder som man gör, inte för att visa blåsippar, men för att man vill visa någonting annat. Guckesko igen. Fisheye-objektiv och sen har jag blixt och sen har jag rört kameran samtidigt på långslutativ. Du skapar den här rutschkane-effekten i bilden. Linnea. Också fisheye-objektiv. Eller den här bilden på vitsippa. Också fisheye. Upp mot en trädstam. Det blir ju hisk här sortens bilder. Det blir så väldigt tydligt vad som är nära och vad som är jättelångt bort. Samtidigt. Rörelser med kameran, eller det som man numera idag kallar för ICM, det höll jag på med redan 1981. Då kallades det för effektfull rörelse och skärpa. Men skärpa bar många namn. Idag har det ju blivit jättepopulärt med den typen av bilder. Jag var rätt så ensam när jag gjorde sådana bilder på den tiden. Och väldigt många stod och kliade sig i huvudet när jag sprang runt där och dansade med kameran i handen. Och påstod att jag gjorde seriösa bilder. Det var ju få som trodde att jag var seriös när de såg hur jag betedde mig. Men när man visade bilden i efterhand, som den här bilden, tror den är från 94, en analog inskannad bild. När de fick se bilden i efterhand så förstod de lite mer varför jag hade gjort som jag hade gjort. Så de här dramatiska molnen skapade jag med grenar i träd i förgrunden som suddades till genom rörelsen och så skapade den här effekten. Det här är från samma plats som föregående bild, men den här är från nu i sommar. Så den är fotograferad 26 år senare. Det är också med rörelse. Fast här har jag gjort en dubbelexponering i kameran som vanligt.
med två olika delar i landskapet med rörlig kamera exponerad tillsammans. Det här är en bild från Kärleksudden i Mullsjö, en plats som har varit starkt hotad för bebyggelse nu under en längre tid. Och när vi åkte härifrån, från Mullsjö idag för att komma ner till Göteborg, då höll de på att fälla träd här. Så det är att jag är väldigt nyfiken på vad det är som håller på att ske med den skyddsvärda skogen. Här är det ju rörelse med kameran som gjorde att jag skapade den här tillsammans med lite ljusprickar från himlen. Den här varelsen som står där i bakgrunden och tittar mot mig. En analog bild med rörlig kamera. Den här kallar jag för Mjölnar. Det är Tors hammare. Eller så skulle man kunna säga, skoja till det och säga plötslig solnedgång. Det är en bild från Öland. Sen är det ju ofta att jag rör kameran när jag har löv och sådant vid fina höstfärger. En gång i tiden, innan jag lärde mig betydelsen fullt ut av det svenska språket, så sa jag att det här var en typ av bilder man gjorde med att ruska i busken. Sen fick jag ju veta varför alla skrattade när jag sa det, vad det egentligen betydde. Inte ett ont anande. Non-figurativa naturbilder började jag med 1981, och alla vet vad skillnaden på non-figurativt och abstrakt. Alltså non-figurativa bilder, det är ju abstrakta bilder som är så pass abstrakta som man nästintill inte ser någon förlaga alls till motivet. Här har vi faktiskt en bild från 81. Det är från mina första försök, just den här bilden, för att skapa non-figurativa naturbilder. Den är gjord med Agfachrome CT18. Jag tror de flesta har glömt att det fanns en sån film. De som håller på lite längre känner nog till den. Ni ser väl hjärtat, som jag tyckte var viktigt för bilden. Också en form av non-figurativ naturbild. Visst, kan man sin natur och kan motiven så ser man ju att det är is. Men det skulle lika väl kunna vara en överviktig tjäder. Om man tittar till lite till och plötsligt så blir det någonting helt annat. Människans absurda närvaro började vi jobba mer aktivt med 2002. För som sagt, jag tycker många gånger det kan skapas intressanta bilder om man befinner sig i gränslandet mellan människan och naturen. Och har ögonen med sig. Den här bilden på fimpen exempelvis. Någon har fimpat och lämnat kvar den. Som rökar prins ser det ut som. Men det skapar också en intressant bild i det här fallet som jag tyckte jag ville göra. Eller den här. Man blir glad av att se bilden tycker jag. Eller varför inte den här bilden på en dimmig vinterdag vid Mullsjön. Där ledningarna ifrån tågrälsen och tåglinjen fick skapa en intressant kontrast i förgrunden. En bild som ingår i mitt projekt Svensk Skog AB, som jag kallar projektet för, men som jag började jobba med 2006 och som jag fortfarande håller på med. Kanske det blir ett livsprojekt, jag vet inte. Där jag försöker fotografera svensk skog som svensk skog egentligen ser ut. Bortom glansbilderna och John Bauer, utan som skogen egentligen ser ut. Det här är också Svensk Skog AB. Eller den här. Man ser ju ganska tydligt att den här skogen är rätt så ledsen. Eller vad säger ni?
för övrigt ifrån kärleksudden där de har börjat hugga träd nu. Så man undrar om de här finns kvar. Vertikalpanorering på träd började med 1981. Jag tror alla naturfotografer gör sådana bilder idag. Det är också en form för ICM-bilder där man rör vertikalt på trädstammar. Här har vi en nästan stilistisk, väldigt enkel bild med tekniken. Trädstammar i vinterljus. Man kan kombinera. Det här är en dubbelexponering. En bild med rörlig kamera och en bild på en älg som stod där och glodde mot en mörk skog. Och det blev den här bilden. Och när jag säger dubbelexponering så är det ju givetvis någonting jag gör i kameran. Skulle jag gjort det i efterhand så hade jag kallat det för collage. Dubbel- och multiexponeringar, det var ju någonting som jag började jobba med redan 1983. För att se vad jag kunde skapa för typ av bilder som inte gick att skapa på annat vis. Det här är en multiexponering som består av 9 exponeringar. Jag har en bild, helt vanlig, rakt på. Blender upp en 22 och skärpa på alltihopa. Sen har jag en exponering på 2,8 med kort skärpedjup. Så har jag en exponering med ett sepia-tonat filter som ger lite av den här bruntonen i bilden. Sen har jag en bild där allt är oskärpa. Och sen har jag en bild, jag tror avslutningsbilden, så skakade jag till kameran också. Så det här är någon multiexponering som består av olika ingredienser. Det här är det man skulle kalla för en enkel dubbelexponering. För att få den lite softare tonen. Det är från Island. Det här är en rätt så intressant bild. För det man ser, det finns inte. Alla ser ju en man som står där med sin hund. Fast det fanns ingen man där. Och den mannen, om det hade varit en man med sin hund som stod där, så hade han varit ungefär 15 meter lång. Så det här är en stor havsklippa på Vestmannaeyjar på Island. Det är också dubbelexponering. Kan man även göra på djur. Skärpa och oskärpa för att skapa en annan typ av känsla i djurbilderna. Eller skapa känslan av lite omöjliga skärpedjupet. En exponering med skärpa på rådjuret, en exponering med skärpa på maskrosorna. Avtonat gråfilter började jag jobba med 1982, och då var det knappt någon som kände till vad den typen av filter var för någonting. Men jag måste också säga att det har blivit någonting av det som jag använder oftast i mitt fotograferande. Ett sätt att skapa större jämnhet. Att kunna lyfta fram intressanta färger och ljus i de mörka partierna utan att de ljusa partierna sticker iväg och blir för ljusa. Här har vi en bild ifrån, det kanske någon som känner igen platsen, i Langhammars på Fårö på Gotland. Och en bild från Öland, Byrums Rauka på Öland. Här har jag också då tonat ner himlen och på så sätt kunnat exponera lite ljusare för att få upp ljuset i de mörka partierna i förgrunden. Älg i vinterljus. Nertonad himmel i bakgrunden. Jag började jobba med de här extremt långa slutartiderna 1983. Och det här var ju på den analoga tiden, och då kunde man ju inte exponera. Man kunde inte lita på ljusmätaren i kameran, för på den tiden så upptäckte man att det var stor skillnad på ljusmätarens ljuskänslighet och filmbasens ljuskänslighet. Så att ju mörkare det blev, ju mer fick man förlänga slutartiden utifrån
det ljusmätarna ville att du skulle använda. Så skulle jag ha mätt ljuset vid det här tillfället, så skulle kanske ljusmätaren vilja att jag skulle ha använt, om jag minns rätt, 2-3 minuter slutartid. Jag använde 45 minuter slutartid på den här bilden. För det första, det mörknade under exponeringen, men samtidigt fick jag också förlänga för att bilden inte skulle bli för mörk. Idag, i den digitala tidsåldern, så finns ju inte det med reciprocitetseffekten kvar längre. Nu är det brusproblem som är det stora problemet. Från Byrums raukar. Också en långslutartid på stjärnhimmel. Också en analog bild ifrån Öland. 45 minuter eller en timme tror jag slutartiden var här. Mm. Vad är en bra bild egentligen? För mig är den riktigt bra bilden en visuell upplevelse med stark koppling till fotografen i fråga. Ett unikt uttryck, ett levande bildspråk, en ovanlig och udda bildupplevelse, en dold men stark symbolik. En helhet som berättar en historia. Eller att bilden är så speciell att det är hur lätt som helst att se vem som är fotografen. Det personliga fingeravtrycket är det absolut viktigaste. I själva bilden och bildspråket. Inte i själva händelsen eller motivet. Vilken bild tycker ni är bäst av de här? Men nu kan ju inte jag höra vad ni säger. Hade jag haft en vanlig föreläsning så hade jag hört vad publiken hade tyckt. Men vilken bild är den bästa här egentligen? Det är alltså samma råbok fotograferad vid samma tillfälle i kvällsljus. Jag vet att av erfarenhet när jag har ställt den här frågan under olika föreläsningar så är det många som har valt den första bilden överst till vänster. För att den är tydlig och rådjuret står still och tittar fint mot fotografen. Några väljer bilden längst ner till höger. Men ni har fel båda två. För den bästa bilden är den här. Är det någon som vill säga något här? Hur motiverar du det? För att det är min bild. Och jag vet vad jag vill visa. Det är inte menat som ett stödigt svar. Men jag tycker att flera fotografer borde, om man tänker tillräckligt mycket på de här bitarna jag har ställt hittills under föreläsningen, så tycker jag att de flesta fotografer ska våga tro på sig själv så pass att man kan stå för det man visar fram. För mig är det här en bild som visar ställningstagande, våga ta steget, våga ta för sig. Den gör ett aktivt val. Därför tycker jag att den här bilden är bäst. Jag tänker rent uttrycksmässigt. Jag tänker inte rådjur. Jag tänker inte arten rådjur. Jag tänker uttrycket. Ja. Tänker du så här att när vi fotograferar så har vi en förutfattad mening hur bilden ska se ut när vi trycker på knappen istället för att vi själva som fotografer är så att säga nollställda och fria i vår tanke? En väldigt bra fråga. Jag berörde det lite grann innan också, just det här med barnsligheten som någonting att av stor vikt att hålla vid liv. Man ska ta vara på barnet inom sig. Och jag brukar säga lite så, jag har ju haft ett antal föreläsningar just för barn. Bara nu i våras hade jag föreläsning för både en fjärde och en femte och en sjätte klass. Och
de har ju ett mycket mer aktivt seende. De tar ingenting för givet. De är nyfikna. De är inte fast i några konventioner för att de är på väg att... De är nyfikna och vill lära sig allt de kan ta in. Det sättet att se måste man hitta tillbaka till som vuxen för att kunna utveckla sig som fotograf och bildskapare. Man får alltså inte vara fast i sina vuxna, traditionella, triviala normer i den grå vardagen. Då man inte ser någonting för alla träd som är i vägen. Jag har ett exempel som jag brukar dra fram. När jag för många år sedan så satt jag uppe i ett träd. Och skulle fotografera en fågel som var i det andra trädet. Och hade klättrat upp i det här trädet för att komma upp i samma höjd som fågeln. Och nedanför de här träden var det en asfalterad gångväg. Som var hyfsat trafikerad av promenerande människor. Och där satt jag. Länge. Den ena vuxna efter den andra passerade på gångvägen nedanför och ingen såg mig. Och jag var inte svår att upptäcka där jag satt. Ingen såg mig. Tills det kom en vuxen man tillsammans med en liten pojke som jag gick och höll i handen. Och pojken med en gång. Pappa! Ja. Det sitter en gubbe i trädet. Barn missar ingenting. Och man kan se på ögonen till ett barn att deras ögon är aktiva. Och en vanlig vuxens ögon är släckta. En fotograf har barnens ögon. Så visst, vi är fast i våra konventioner och vi måste ta oss ur dem. Ingenting är givet. Du kan göra precis vad du vill. Hur som helst, när som helst. Det är bara du som sätter dina egna gränser. Var det ett svar på frågan, tyckte du? Ja. Ofta så fastnar vi ju i tredjedelsregler och tanken nu är för någonting. Varför tror du jag började experimentera med fasrummet och kaosteorin som kompositionsform? Och från det här? Ja. Precis. Och fjärilseffekten, vad handlar det om egentligen? Bryta mönster. Ja. Och hur en liten skitbagatell kan få en jättestor betydelse. Det var någon fråga till här. Jag har en radda frågor. Ja. Jag tänker att vi tar dem på slutet. Ja. Jag tänkte mer om det var någon aktuell fråga just till det jag sa här. Nej. Nej. Ja. Men folk håller med om att det var fyra eller fem. Gillar du nummer fem, va? Ja. Ja. Jag gillar ju bäst bild nummer fyra. Ja, det skriver de här också. Ja, för där gör rådjuret ett aktivt val. Men jag ska ju inte vara snäll mot er. För så här kan man ju också fotografera rådjur. Det är en helt annan typ av bild på rådjur. Den är inte bättre, men den är heller inte sämre. Utan den är annorlunda. Det finns inte bara ett svar. Vilken bild är bäst av de här då? Om vi nu ska vara lite... Ja, jag ska provocera er lite mer. Det är ju ingen större skillnad på de här bilderna. Egentligen. Det är silvatärnor i flykt på lite olika sätt. Men om jag nu skulle vara tvungen att välja en av de här bilderna och sen slänga de andra. Vilken bild skulle jag då behålla? Bild nummer fem. Är det någon som säger? Där var en bild nummer fem till. Ja, så den avviker ju. Den är ju lite mera bullig. Den är lite mera personlig. Den är inte lika klinisk som de andra. Oj, här var stor aktivitet.
Du förmedlar en Anders von Brömsen, du förmedlar en intimitet med din verklighet som annars skulle störas av sällskap. Hur ser du på det? Alltså, jag, det roligaste med sällskap och fotoklubbar, och jag fick den frågan för många år sedan när jag gick med i Söderhamns kamerklubb, tror jag det var. Och de frågade, varför blir du medlem här? Och då sa jag det att, har ni gott kaffe? Ja, ja, bra, då blir jag medlem, sa jag. För jag tycker det att det som fotografer har så fruktansvärt lätt att förlora i sammanhanget, det är den sociala aspekten. Att umgås, för mig är en fotoklubb ett sätt att umgås, prata skit, berätta lite om vad man håller på med, ha skitkul, äta god mat och dricka gott kaffe. Kanske man sticker ut och fotograferar tillsammans också. Men hur man ska göra, hur man ska fotografera, vad som är bäst eller ännu värre. Nu sätter jag lite på en spets. Hur man vinner en fototävling. Ja, jag kan ju säga det att jag hatar allt vad heter fototävlingar. För jag tycker inte man kan tävla i någonting så subjektivt som bild. Man kan inte tävla i musik heller, men nu ska jag säga det också. För fotografi är för mig ingen sport, det är konst. Och jag tycker jag sett för många gånger att fototävlingar omskapar fotografer inom ett koncept. De förlorar individualismen. Så därmed så, jag gör som jag vill. Och så kan jag använda ett sällskap eller en klubb för att dricka gott kaffe och prata skit och umgås. För det tycker jag är väldigt roligt. Jag är ju ingen enstöring på det sättet. Ja, det är många förslag nu på vilken bild som är bäst. Ska jag komma nu med ett irriterande facit? Jag tänkte komma med en sån irriterande facit. Jag har ingen aning. Jag vet inte vilken som är bäst. För det har inte så stor betydelse, om jag ska vara helt ärlig. För så här kan man väl också göra på silvertärna. Och det är en fyra helt annan typ av bilder på silvertärna. Och skulle man säga att de här var sämre eller bättre? Ja, jag kan inte, de är annorlunda. För det finns ju inte bara de här sätten att fotografera silvertärna. Man kan ju fotografera dem så här också. Eller varför inte? Ja, så här. Alltså man kan göra på lika många sätt som fantasin kan komma på. Och har man då väldigt bristfällig sätt i sin fantasi så kanske man kan tänka ut två sätt. Men då har man väldigt bristande fantasi. Har man en stor och rik fantasi så kommer man på hela tiden nya. Och varje gång man kommer på tre till så kommer man på 10 till av bara farten. Och 20 till och 30 till. Och så upptäcker man att oj då, här har jag att göra resten av livet. Bara på silvertärna. För det här är också silvertärna. Mm. Vad är bra bilder? Jag tänkte ge er nu en lista, en facit på vad som är bra bilder. Nu tänker jag vara väldigt tydlig. Bildens omedelbara känsla. Det var väl tydligt. Oerhört viktigt. Ni kan inte säga att jag var flummigt. Bra, någon tyckte det var väldigt flummigt. Ja, men vad handlar bild om? Vad handlar konst om? Handlar det om konkreta grejer? Nej! Men på något vis, när man ser en bild, oavsett hur den är, om den är konkret, om den är abstrakt, så på något sätt en bra bild
känns definitiv. Den känns klar. Och man kan nästan känna att den är färdigt gjuten i precis den formen den behövde gjutas i. Nu var jag ännu mer flummig, jag vet. Jo, vatten, utsikt över en sjö, horisonten, fruktansvärt sned, men det funkade. Och den förmedlar någonting. Då kommer jag med en fråga från Anders som skriver så här. Det som är bäst är väl den bild som bäst motsvarar dina ambitioner? Utropstecken eller frågetecken? Ja, men då ska jag utveckla det. Ju längre man har fotograferat, ju mer upptäcker man att det är inte så enkelt att svara på. För det finns en faktor till i det här med bilderna. Och det är det att en bild utvecklas, alltså en färdig bild, utvecklas i samma takt som den som står och tittar på bilden. Och den som står och tittar på bilden som hänger på väggen, första gången är den personen kanske 15 år och tittar med 15-åringens ögon på bilden. Sen nästa gång man tittar på den bilden som hänger på väggen så är man 30 år. Och då har man 30-åringens ögon som tittar på den bilden. Och man ser helt andra saker i bilden. Jag exempelvis, om jag tittar på mina bilder, jag kan se att när jag fotograferade den här bilden på den här ladan 1995 på Irland. Ja, alltså jag var 30, hur gammal var jag då? 1995, 31. Det är 31-åringens ögon som gjorde den bilden. Inte dagens 56-åring. För jag skulle idag ha gjort det på ett helt annat vis. Inte bättre, men mer rätt för mig idag. Så vilken bild är då bäst och hur motsvarar den för ambitionerna? Och, alltså det utvecklas. Det är det som är så fantastiskt med bild. Att en bild som man tyckte var sin bästa bild när man direkt tittade på minneskortet, kanske man tycker är den sämsta när man har tänkt till lite längre och studerat bilderna över en längre tid. Bilderna lever ett eget liv som jag tycker är väldigt fascinerande. Men om vi tar nästa konkreta tips. Bilden ska dansa framför ögonen. Nu är jag väl lite mer konkret, eller vad säger ni? Ja. Väldigt tydlig, jag vet. Alltså jag brukar säga det att en bild, om jag nu ska vara väldigt seriös, så ska en riktigt bra bild ha en tjoff, tjoff, tjoff komposition. Nu förstår ni vad jag menar, eller? Den ska, där var den. Den ska kännas i magen att den sitter. Den är, dum, där satt den. Det är en bild som i anteckningsboken förklaras med en svordom. I alla fall i min värld. Herrejävlar, där satt den. Jag har en annan liknelse till det du säger, Terje. Orfanism. Du tänker dig så här att du går på stan. Du går förbi filmkiosken. Under den där luckan som du var förut i så satt löpsedlarna. Du slänger en blick på löpsedlarna, hinner 5 meter förbi, stopp. Du backar tillbaka, tittar på löpsedlarna, åh fan. Ja. Det är min tolkning av din beskrivning. Jag kommer till just det du säger. Har jag en annan förklaring till som kommer sen här också. Jag ska återkomma till det där då. Men det är, jag förstår precis vad du menar. Det här är också en bild som dansar framför ögonen, gör den inte det? Eller den här, här kan man ju nästan se dansen pågå.
mellan molnen och tornseglan som dansar tillsammans i bilden. Här är det ju magmaångorna som virvlar runt i Mordor. Kommer vi tillbaka till det du nämnde här, och det är ju en typ av bilder som jag kallar för smygare. Det är bilder som behöver lite tid innan de sitter. Och man kanske inte ser med en gång, men man kommer på sen. Eller man kanske har sett någonting ifrån början och sen när man återvänder till bilden så ser man någonting annat eller någonting mer. Och för varje gång man tittar på bilden så utvecklas bilden framför ens ögon. Vilket jag tycker är fantastiskt med stillbilden. Att en stillbild kan ha en sån filmisk styrka att fortfarande leva fast den är färdigexponerad. Ja. Mm. Jag tänker att vi ska inte vara för snabba med att kassera bilden. Åh nej, det är fruktansvärt. Alltså när jag jobbar bekanta med det här med smygare, min första tanke det var ju, oj, så många av mina bästa bilder jag redan har slängt. Och så mycket skit jag har besparat. Precis. Så det, man fick ju ångest, man började tänka på det. Men okej, okay. Man lär sig ju. Gjort är gjort. Men det gör ju också det att idag så är jag lite långsammare med att ta besluten. Om vilka bilder som ska lyftas fram. För vissa bilder behöver tid. Det här är också en bild som då behöver tid innan man får ihop den fullt ut. Och jag är inte den som gillar att förklara mina bilder. Jag kan säga att jag inte är religiös. Men om man gör sådana kopplar i bilden så är det fritt fram. Det är bildbetraktaren som skapar konsten i bilden. Men det är en bild som behöver tid innan den sätter sig och man får ihop. Vad är det vi ser? Vad är det jag ser i bilden? Hur upplever jag bilden? Vad kan fotograferna haft för tanke? Jag måste få veta. Och sen kommer handen upp. Terje, ja. Vad du använt för slutartid på den här bilden? Mm-hmm, säger jag då. Har det någon betydelse? Vad säger bilden? Ja, men vad använder du för bländaröppning då? Ja, men fortfarande. Ja, men... Och det är ju det klassiska att fotografer vill ju ha ett recept. Men det är ju inte receptet som gör kocken. Det förstår man väl? Var det en ny fråga som kom här? Nej. Nej. Bilden växer alltså med tiden. En så kallad smygare. Däremot så har jag en annan fråga. Mm. Också från Anders. Mm. Du visar dina bilder frekvent på Facebook. Vilket är ett forum som inte stimulerar till kontemplativ betraktelse på bild. Mm. Vad tänker du om det? Man kan väl säga det att det är väl som att mata hönsen. Att slänga ut en väldig massa. Och det mesta försvinner. Men någon stannar kvar. Alltså det är väl lite det här med att jag är ju allergisk mot Instagram och Facebook i så mån att folk förbrukar bilder snabbare än de hinner själv tänka. Och så har de missat allt. Men alltid är det någon som jag fångar upp den vägen som där någonting stannar kvar. Och de går vidare. Och på något sätt så är ju varje person som stannar till och upptäcker och ger sig den tiden och komma vidare med någonting i sitt liv och i sina bilder eller vad det skulle vara. Varje sånt möte är en vinst i sig. Sen får man ju räkna med att man kanske förlorar 98 stycken, men 2 stycken behåller man. Men de 2, det är en vinst. Det är väl lite så jag ser det egentligen. Okay.
En fråga till också från Anders. Mm. Citat. Terje har mycket att lära oss andra. Detta är, parentes, tyvärr, slutparentes, kontroversiellt för många naturfotofestivaler. Eller, frågetecken. Det var det. En gång i tiden var det kontroversiellt. Men i takt med att åren har gått så blir jag mindre och mindre kontroversiell. Alltså jag blir mer och mer konventionell utan att egentligen ha blivit det. Och det är väl på grund av att miljön runt omkring mig förändras. Jag är densamma som jag alltid har varit. Men andra fotografer har tagit efter eller håller på med samma tänk. Så jag tror inte, jag upplevs nog inte som kontroversiell på det sättet idag. Kanske inom vissa områden. Med bildtänket och sådana bitar. Men jag upplever nog inte att mina bilder känns på det sättet som under de första åren i Sverige. För då var det ju regelrätt en frontalkrock. När jag flyttade till Sverige 87. Upplever du dig kopierad? Det är min egen fråga. Då är frågan, ska jag vara snäll eller ska jag vara ärlig? Ärlig. Ja, alltså. Det är väldigt ofta jag ser mina bilder från andra fotografer, om man säger så. Det är väldigt ofta. Och det blir allt vanligare. Ibland så får jag också såna, jag trodde det var din bild, Terje, men det var det inte. När de ser en tumnagel. Alltså jag har ju predikerat i alla år att fotograferna i större utsträckning ska bli sig själva. Men det som då sker, exakt hur det ska bryta det mönstret, det vet jag inte riktigt än. Men om jag säger tillräckligt många gånger att alla fotografer ska bli sig själva, så är det väldigt lätt att alla de blir sig själva som mig. Förstår ni hur jag tänker då? Mm. Med. Istället för att bli sig själva som sig. Och hur jag ska bryta det mönstret riktigt, det vet jag inte riktigt än. Men jag tittar ju oftast på bilder från fotografer som gör en helt annan typ av bilder än vad jag gör. Och det har ju också försatt sig i några märkliga situationer. Vi startade fotogallerier i Ängelholm för många år sedan. Och jag ringde till en naturfotograf som jag har beundrat i alla år, som heter Lars Janemo. Och frågade om han ville komma utställning på vårt galleri. Och hans första kommentar, ja men gillar du mina bilder då? Jag fotograferar ju inte alls som du gör. Ja, men om jag vill titta på mina bilder så tittar jag i mitt arkiv och inte hos andra fotografer. Men det är väldigt ofta så i fotovärlden att man söker sig till sina likasinnade. Naturfotografer kommenterar ju nästan bara andras naturbilder. De kommenterar ju aldrig några bilder på gatufoto eller mode eller någonting annat. Om jag säger det att jag är väldigt inspirerad och jag tycker väldigt mycket om Henri Cartier-Bresson, då är det många som säger, ja men du är ju en naturfotograf. Jag har också, säger jag då. Jag är bildintresserad. Bilden ska ha egna fingeravtryck och det tycker jag är väldigt viktigt. Man ska känna igen fotografen genom bilderna. För om det inte var en tanke med att vi är olika fotografer, så hade det räckt att det var en i hela världen som fotograferade alla bilder. Men det hade ju blivit ganska tråkigt. Det här är en älg. Det ser ni väl. Den här bilden är ju rätt så intressant. Jag kommer ihåg för ett antal år sedan när jag visade den under en föreläsning. Då hade jag bildtitlarna under bilden och så stod det vad bilden var ifrån och lite sådana grejer. Och där stod det ju då bildtitel Björk. Och då var det ju givetvis en som räckte upp handen och sa, Terje, ja, du har stavat fel. Det ska vara ett N, det ska inte vara ett K. Det är en björn. Nej, sa jag. Det är en björk. Det är den som är skarp.
Det är björken. Det är en bild på en björk. Sen att björnen råkade komma med i bakgrunden, det var väl mer bara en bonus. Då skrattade publiken, för då förstod de lite vad som var själva tanken i det hela. Det här är ju en bild som på något sätt handlar om att man målar fram sina bilder. Där ser ni ju penseln. Mitt sätt att på något sätt försöka förmedla en sidensvans. Givetvis är det ju också när man har lyckats fotografera någonting ovanligt. Och då menar jag inte bara sällsynta fågelarter eller ovanliga blommor eller vad det nu skulle vara. Eller att en fågel skriker eller kliar sig, utan just de här händelserna som är så pass unika så att man, oj, hur i all sin dag. Här har vi då en sädesärla precis innan den fångar en dagslända i flykt. Det är klart, jag satt en hel dag för att försöka få till den här bilden. Eller den här bilden, när en situation plötsligt uppstod. Det blev lite skrik och skrål i en flock med pilfinkar. Och sen plötsligt, tjong, från ingenstans så kom sparvhöken och knyckte en pilfink i flykten. Så fjädrarna stod åt alla håll. Men givetvis, komposition och ljus och helhet, det måste ju givetvis också finnas där. Kanske min mest kända bild, Guldhaven, som är fotograferad i maj 1990. Det är nu över 30 år sedan. Kvällssolen ligger bakom haven. Det här var ju en bild som jag hade. Jag kommer ihåg för många, många år sedan när jag bodde i Bergen och hade en klubb som heter Bergen Naturfoto. Så satt vi och diskuterade vad vi hade som drömbilder. Och de flesta önskade ju då varg och lodjur och alla sådana omöjligheter. Och jag sa ju det att jag vill ha en skogshare som sitter ute på en backetopp. Och kvällssolen precis bakom så att man får guldkantar runt den. Och man ser morrhåren. Ja, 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 sa de då. Fortsätt drömma, Terje. Det blev lite speciellt för mig. När jag var där att nu kan jag göra den bilden. Så det var på något sätt en drömbild för mig som blev verklighet. Eller den här bilden på en flock med kajor i flykt. Där jag då bokstavligt talat har använt blixt. Fiskmås. Och precis när jag höll på att fotografera fiskmåsen i flykten i motljuset med vidvinkel, då kom där en duvhök från ingenstans och satte sig på grenen i bakgrunden. Så det blev som en liten extra bonusupplevelse att få dem tillsammans i bild. Bildens tekniska kvalitet är en självklarhet. Att man ska veta vad man gör och hur man ställer in och allt det här, men det är ju bara 0,5% av arbetet fram till en intressant bild. Det är just det här med att kunna den fotografiska tekniken. Fotografisk teknisk kvalitet, det handlar inte bara om skärpa och exponering. Det handlar ju om briljans, det handlar om uttryck, det handlar om dimensioner. Det handlar om så väldigt mycket de tekniska kvaliteterna. Där har vi en trollslända i flykt. Eller vattenfladdermusen i flykt med månen och månspeglingen i bakgrunden. Maskros och vattenfall. Det är viktigt att bilden förmedlar ett budskap. Det här är en bild som jag gjorde, jag tror det var 1996, ifrån Dagshög i Skåne. Och jag hade ju lite tankar om bilden och vad jag ville försöka förmedla. Inte visste jag då redan 1996 vad jag skulle få uppleva 2011 när den stora hetsen drog igång med bildmanipulationerna. Och allt det här näthatet man utsattes för. Men det här är en bild som visar vad jag gick igenom då. Det är alltså inte en bild på sten. Det är en bild på någonting mer än sten.
Och ni kan ju se att den här släta stenen i förgrunden, det är det som är jag. Medan publiken och de andra granskarna, det är de som bildar bakgrunden. Jag fotograferar ju, Anders von Brömsen ser jag nu har skrivit att du fotograferar väl för din egen skull vid varje tidpunkt och du struntar alltid vad andra skulle tycka. Jajamän, det är klart jag gör det. Skulle man inte säga att jag struntar, för jag tycker om det är någon som berörs av en bild och tycker om den eller vad det nu skulle vara, så är det klart att det är någonting man uppskattar. Men det är inte det som är det väsentliga. Och den väsentliga drivkraften i mitt fotograferande, där är det helt och hållet vad jag själv är på jakt efter som styr mig. Inte vad andra tycker. Här är väl budskapet rätt så tydligt, eller vad säger ni? Eller den här som ingår i projektet Svensk Skog AB. Bilden är för övrigt ifrån Stölle till Värmland, om det skulle ha någon betydelse att veta det. Den här bilden kallar jag för kardiovaskulära systemet. Det är ju då en bild som ligger under kategorin som också är väldigt viktigt att den på något sätt ska kännas innovativ. Snigel, när man också ser givetvis var den har kommit ifrån. Eller den här bilden på strömstare i flykt med lite bubblor på vattenytan i nederkant. Också en bild som känns innovativ i sitt uttryck. Eller tranan som kommer flygande mot den jättestora månen genom det stora teleobjektivet. Vänta på mig, är väl bildtitel, given bildtitel på den här bilden. Komposition och perspektiv, att bilden fungerar. Och det är ju det att, då kommer vi ju tillbaka med någon just där som sa här också, det här med komposition och läroboken i komposition. Någonting av det första man får lära sig är att någonting inte ska flyga ur bild tills man upptäcker att det kan de göra visst det. Det här är ju en bild där kompositionen, självklart, jag tycker den fungerar. Stenskvättan flyger ur bild, solnedgången är där. Det är lite stenar från stenmuren som motvikt på andra sidan. Men den här fungerar ju också, givetvis mer självklart. Den har vänt sig inåt i bild och sjunger mot den nedgående solen. Men den fungerar ju den här också på något vis. Den använder sig från solen och har tagit ställning mot något annat. Så det, men det är bilder som berättar olika historier utifrån helt och hållet hur riktningarna i bilden tolkas och upplevs. Och det med komposition och perspektiv och bildkomposition är ju någonting som är väldigt centralt för mig i mitt fotograferande. Det är väl någonting det jag lägger ner mest arbete på. Det är hur saker och ting interagerar med varandra innanför bildens kanter. Eller? Varför fungerar då den här bilden? Jag kommer ihåg jag visade den här bilden på fotosidan för många, många år sedan. Och la ut den för att folk skulle få kommentera den. Och det var på den tiden folk var aktiva på fotosidan. Så en bild kunde få 40 kommentarer inom ett dygn. Och det här ramlade in. Det ramlade in kopiösa mängder med kommentarer på den här bilden. Det är en grön siska, det ser väl alla i flykt. Och den för... Men det var särskilt en som var inne och kommenterade den här bilden som jag lade märke till. För han kom in och skrev kommentaren Terje, kolon. Jag fattar ingenting. Okej, okay. Ja, det var en
Han fattar ingenting. Men sen blev det ju intressant. För ett antal timmar senare, om jag minns rätt, kom han tillbaka igen under bilden. Terje, kolon. Jag fattar fortfarande ingenting. Men det blir ju ännu mer intressant när han kom in en tredje gången, om det var dagen efter. Terje, kolon. Jag fattar. Jag blir inte av med bilden. Den hade bränt sig fast på näthinnan. Och det är väl vad bilder handlar om. Vad gör jag i naturen? Ja. Hur ligger jag till tidsmässigt? Ja, men jag ligger... Jag ligger inom tiderna. Jag fotograferar människor, landskap, detaljer, växter, småkryp, fåglar och däggdjur. Och jag är allt ätande inom naturen. Och människorna är en del av det, givetvis, för mig och mitt sätt att se. Men jag har ju mina egna sätt, som ni redan har upptäckt, i att försöka förmedla de här olika motiven. Några exempel på bilder på människor som jag kan fotografera, som den här exempelvis. Ifrån en fäbodvall i Hälsingland. Fotograferat under en sägelsafari. När en teatergrupp spelade Näcken och Älvå och lite annat i naturen. Det här är från Gammelskogen i Mullsjö. Egentligen skulle man också säga att det är ett självporträtt. Jag har använt mig själv som motiv för att på något sätt skapa den här bilden. Men det är ju definitivt ingen skog man ger sig in i själv när det är mörkt. Det finns ju något hotfullt uttryck i bilden. Ludde, som bodde i en koja i skogen, var för mig given att försöka fotografera och förmedla hans väsen i bilden. Och ska man göra ett självporträtt, varför gör man inte det när man sitter i djupa tankar kring tiden och perspektivet? Och man ser verkligen att jag sitter och grubblar. Och tiden, skuggan från nuet mot en runsten från förr. Landskapsbilder, ja. Några bilder som visar lite på exempel i mitt landskapsfotograferande, den här. Och inte är det Mount Rushmore jag har varit vid. Nej. Det här är Legoland i Danmark. Så allt är byggt i Lego. Eller den här. Kolgrafik. Det var en analog teknik som jag jobbade med en gång i tiden. Efter ett hellregn, det är därför det är så fuktiga klippor i början, i förgrunden här. Men det var ju ögonen som var det väsentliga och intressanta för mig, så att det blev någonting mer i bilden. Också en landskapsbild, det här ifrån Mullsjötrakten, en tidig sommarmorgon. Det är en bild som bryter mot de flesta kompositionsformer enligt skolboken. I och med att en busken är mitt i bild och delar bilden i två halvor. Men det här är ju ett sätt som, det är också en kompositionsform som jag jobbade mycket med, det omvända centralperspektivet. Istället då för att ha den här skolkorridoren som ni vet, som går och försvinner emot en skärningspunkt längst mot bakgrunden. Här tänker jag då att förgrunden nästan ramlar över en i förgrunden. Så dras man utåt mot olika bakgrunder från den här förgrunden. Så för mig är det här ju en högst medveten kompositionsform. Närbilder, detaljer. Några exempel på bilder som jag har gjort. Som den här. Ett höstlöv i närbild. Eller den här. En, skulle kalla det för en modern isbild. Snabel A. Den här bilden som man kanske man får lite kopplingar till den stora fotografen Lennart Nilsson. Embryo kallar jag den här bilden för. Det är ju då is. Så det är mycket man kan hitta i is.
Eller det här hjärtat i en istapp. Växter fotograferar med stor förtjusning. Det är ju ett område inom naturfotografi som ofta får vara lite i skuggan. Det är inte så där väldigt många som håller på aktivt och kreativt och fotograferar olika växter. Här har vi en norna. Eller den här på kärknibrot. Och sen är det brunsporrar i bakgrunden. Eller gul fetknopp, som den här växten heter. I solnedgången, hovsallar i Skåne. Eller strandaster. Små kryp av olika slag fotograferar jag gärna. Som den här myggan i flykt. Med blixt. Och det vet ju alla som har varit i skogen. Det är inte svårt att komma nära en mygga. Trollslända. Lite annat sätt att fotografera trollslända. Man ser inte huvudet eller ögonen. Och på grund av att man inte fick se det så var det ju bra med lite ögon i molnen istället. En fjäril i flykt från Tiveden. Eller skräddare. En av de insekter som jag kanske oftast fotograferar. Fåglar givetvis. Om jag ska gå igenom i mitt bildarkiv och titta på vilka motiv som på något sätt dominerar. Procentuellt så är det ju landskapen och fåglarna som det finns mest bilder på. Här har vi en tjäder. Och en lappugla. Favoritfågeln tornseglare. Grönfink. Däggdjur. Jag tror att jag är ute i Mullsjöskogarna och tittar efter däggdjur i snitt 2 dagar i veckan. Oftast kvällstid. Här är min räv. Här i augusti tror jag det var. Sent i skymningen. En älg. Den åt upp nästan hela rönnen innan den var klar. Och det här är ju nästan en dental bild, eller vad ska man säga? En tandläkare skulle ju gilla bilden. Björn i morgonljus. Eller skogsharen, Krisse, precis exakt i det ögonblicket den nös. Det här är, tror jag, är den enda bilden på skogsharen som någonting har gjort precis när den nyser. Den kanske var pollenallergiker, jag vet inte. Vilken naturbild vill du göra? Är det så här du vill fotografera en blåmes? Eller är det så här du vill fotografera en blåmes? Vad är rätt? Vad är fel? Jag kan inte svara på den frågan. Jag tycker att båda sätten är intressanta. Det ena behöver inte utesluta det andra. Vilken naturbild vill du göra? Om vi ska leka lite med tanken och göra det lite extra tydligt. Om du tänker dig, om du är rädd. Vilken naturbild vill du då göra? Om du är arg. Om du är förälskad. Om du är deprimerad. Om du är avundsjuk.
eller att känna dig ensam. Det blir helt olika typer av naturbilder. Och jag tycker just mitt sätt att se, så ska man ju givetvis ta vara på alla sinnesstämningarna när man fotograferar. Man ska inte bara fotografera när man är lycklig, för då blir det bara sådana bilder. Och då står man ju inte ut och tittar på dem när man är olycklig. Eller? Vilken naturbild vill du göra om du lyssnar på Beethoven? Eller vikingarna? Eller Madonna? Eller Black Sabbath? Miles Davis eller Beatles? Det blir helt olika typer av naturbilder. Eller vad säger ni? Eller om du tittar i Bibeln, i Eddan eller Koranen, eller du läser i Tove Janssons böcker eller Tolkien eller Dan Brown. Det blir ju också en helt olika typer av naturbilder. Och det är ju givetvis viktigt för mig som bildskapare att i den här estetiska världen som är så viktig, så ska jag ju ta in aktivt de här impulserna. Picasso, Michelangelo, Mondrian, Monet, Munch eller Zorn. Där kom en fråga. Ja, snarare en reflektion. Miles Davis. Ja. Kind of Blue. Mm. Ja, visst. Och det blev inte på Black Sabbath. Nej. Eller Beethoven. Nej. Nej, precis. Eller Ansel Adams, Ernst Haas, Sune Jonsson, Sally Mann, Dorothea Lange eller Sarah Moon. Olika fotografer. Helt olika typer av fotografer. Med olika infallsvinklar. Vilken typ av naturbilder blir det? Vad tänker du på? Efter den här föreläsningen, blev det snurrigt? Mycket att tänka på. Då vill jag tacka så mycket för mig. Och ni får gärna besöka min blogg. Där är det nu mer än 18 000 bilder publicerade. Jag finns på Facebook, jag finns på Instagram. Ni får gärna skicka vänförfrågan och följa mig där. Det är en ny hemsida som är på gång. Jag tror den är klar snart. Och sen har vi ju mina böcker. 4 böcker än så länge. Jag har fler böcker under arbete. Det är någonting jag återkommer till när de så småningom är klara, givetvis. Bland annat en självbiografi. Ni får gärna än en gång se möjligheten om ni är intresserade i Min plats i ljuset. En mycket personlig bildbok, mycket bilder och personliga texter som ni har möjlighet att köpa nu när jag är här till reducerad pris. Eller Malins senaste bok som hon har gjort tillsammans med en spansk poet. Ja, då tackar jag så mycket för mig. Och då tänker jag att vi tar tillbaka det kommer frågorna hos dig, eller ska jag läsa? Du får gärna läsa högt. Jag har lite grejer i vägen här. Ja. Lena frågar, kan du säga vilken sinnesstämning du hade när du tog dina foton? Fråga. Alltså det som är så intressant är det att om jag tittar på, alltså jag har ju varit i olika åldrar genom åren, så det är svårt att plocka fram en sinnesstämning. För när jag började fotografera var jag 9 år gammal. Då visste man inte vad sinnesstämning var. Men om jag tar det till lite nyare tid, om jag går från 2011 och det som jag då gjorde och allt det som blossades upp. Och hur jag har behandlats och vad jag har gjort för att försöka kunna hantera det och ta mig vidare. Så har jag ju kunnat se i bilderna
hur, i vilket läge och vilken fas jag har varit i allt det här fruktansvärda, både inombords och utanför, som jag har gått igenom. Och det ser man i mina bilder. Går man tillbaka i min blogg exempelvis och tittar på inläggen som jag la ut 2011 och vilka bilder jag fotograferade då, så kan man se vad jag gick igenom. Så, och jag passade ju givetvis på att fotografera mig igenom hela det här. För det fanns ju aldrig någonstans i min tanke att sluta fotografera. För mig är fotografera det livet i sig själv. Det handlar om att fånga ögonblicken, och livet det består ju av några miljarder ögonblick som man tycker att man vill ta tillvara och ha kvar. Jag tror inte jag kan svara på din fråga mer än sådär väldigt brett. Men jag tycker man ska fotografera oavsett hur man mår. Det tycker jag är viktigt. För det ger olika viktiga infallsvinklar. Alltså man kan fotografera om man mår dåligt, och tack vare fotograferandet så lär man känna sig själv bättre. Och genom det så blir man bättre på att hantera det måendet man har, så man kan ta sig vidare. Tack vare skapandet. Var det okej? Absolut, absolut. Det känns lite grann som att när man är dyster till sinnes, ja, så borde man gå ut. Ja. För att det skulle kunna bli väldigt kreativa bilder om man går ut i den sinnesstämningen. Ja, och när man är... Om man har olika, man kan ju ha olika grader av depression givetvis. Man kan vara deprimerad utan att ha depression. Men man har ju dagar då man känner sig lite längre ner. Då finns ju egentligen ingenting annat viktigt än att fotografera någonting som på något sätt identifierar den känsla man har. Och när man identifierar den känslan så hittar man på något vis en väg ur den också. Jag har under kvällen skrivit ner några frågor som är mina personliga. Ett antal av dem har du ju redan besvarat på ett eller annat sätt. Jag har några stycken. Vilka är dina utmaningar? Att fortsätta utveckla mig som människa. Det är väl den enda utmaningen av vikt, tycker jag, genom livet. Det är ju det att man har fått ett liv. Och om man har fått ett liv som i normala fall består av en viss period, och den, genom den perioden, då ska man använda den perioden konstruktivt. Så det är väl det som är viktigt, tycker jag. Fotograferande, jag ser inte fotograferande som någonting vid sidan om. För mig är fotograferande, det är jag, det är en del av jag. Så det är att när jag utvecklar mig själv så följer fotograferna automatiskt med. Okay. Om du ska välja en bild som du är riktigt stolt över. En enda. Push. Det kan jag inte. Kaninen i motljus. Alltså det är ju lätt att säga den bilden, i och med att den har ju en speciell plats hos mig, för det var länge en drömbild som jag ville försöka realisera. Samtidigt så är det ju så att jag har ju sett den bilden så förbaskat många gånger. Så det är att det har ju uppstått en viss trötthetsfaktor när man tittar på bilden. Det känns ju som att svära i kyrkan och säga så, för det är att jag vet ju att det är väldigt många som tycker om den bilden. Och det har ju i alla fall till dags dato visat sig vara min mest publicerade bild. Så jag vet ju att många gillar den. Och den finns ju på väggen också i ett exemplar till en köpare också. Så det är att, och den hänger säkerligen centralt i det hushållet också. Så det är ju lätt att säga den. Men jag är inte den som är bildnostalgika på det sättet. Utan jag ska komma med en klyscha och säga det att
min bästa bild har jag ännu inte gjort. Ni har säkert aldrig hört någon annan säga det innan. Nej. Aldrig. Alltså morgondagen har ju en massa möjligheter. Förhoppningsvis. Jag ska ut och fotografera hela morgon också. Och jag ser väldigt, alltså jag är lika entusiastisk och lika förväntansfull varje gång jag är ute och fotograferar. Så min bästa bild är förhoppningsvis någon jag gör imorgon. Jonathan frågar. Mm. Jag fick höra när jag började ta bilder att tänka på regler för tredjedelar. Mm. Tänker du mycket på den regeln när du tar bilder? Nej. Jag tänker inte på den. Den är en del av min ryggmärg. Det är ju det klassiska med kompositioner att till en början så är det ju bra att få in en struktur i sitt sätt att fotografera. Så att man har en grund att stå på. Det är ungefär det samma om man som litet barn ska lära sig gå för första gången. Så när man blir lite äldre så tänker man ju inte på att man går. För det är så naturligt. Och på något sätt så är alla man har lärt sig läsa. Nu när man kan läsa så kan man inte titta på en text utan att läsa den. Det sker per automatik. Man läser hela ordbilder, hela meningar utan att tänka på det. Och ungefär på det sättet tycker jag kompositionstänkandet ska vandra. Så att man inte tänker på det till slut. Det blir automatiskt. Och när det blir automatiskt, då kan man lägga in lite mer eget. Och på så sätt utveckla det. Men grunden är bra att ha. Mm. Om du med tre ord ska beskriva din bildstil. Tre ord. Det var ju inga enkla frågor ni kom med här. Nyfiken. Mm. Hungrig. Och en till. Vaken. Nyfiken, hungrig och vaken. Tror jag. Det blir luddigt svar, men. Jag tänker så här att när vi sitter och tittar på andras bilder så inspireras vi. Mm. Vad inspirerar dig? Det är väldigt mycket som inspirerar mig. Det som jag egentligen mest inspirerad av nu, det är inte så mycket bilder egentligen. Jag är mer intresserad av, alltså mer inspirerad av musik. Väldigt musikinspirerad. Jag lyssnar fruktansvärt mycket på musik. Och just nu så har jag fastnat i Nightwish. Ett finsk hårdrocksband. Jag älskar hårdrock. Alltså lyssna på deras live. Med den nya sångaren Florian Jansen. Och deras texter på den nya skivan. Human Nature. Oh, Shoemaker, den är ju sagolik. Där hittar jag väl mest inspiration. För det är nerv i det här. Det är ungefär som ståpäls. Den här ståpälskänslan när man lyssnar på någonting väldigt bra. Har man kvar den här ståpälskänslan med sig ute i naturen när man fotograferar. Då har man kommit lite långt. Då har man kommit mycket längre. Så väldigt mycket nu är det musik. Och böcker. Jag läser väldigt mycket böcker. En av de böcker som jag tycker har inspirerat mig absolut mest. Jag rekommenderar alla att läsa den boken. Jag hade den till och med som kurslitteratur i en bildkurs för många år sedan. Det är Sofies värld av norrmannen Josten Gårdar. Det är en bok jag tycker alla ska läsa. Särskilt fotografer. För där vänds det upp och ner på det mesta. Allt det man tror är naturligt och vanligt och verkligt visar sig vara det mest overkliga man kan tänka sig. En helt fantastisk bok. Jag gillar Dan Brown väldigt mycket. För hans sätt att förmedla symbolik. Och dolda gåtor och budskap i texterna. Det älskar jag. På samma sätt som
Jag har väl samma fascination för det som just det här med det abstrakta i bilder. Det som inte är så definitivt eller kan definieras. Ja. Bilder så... Alltså jag har ju mina stora inspirationskällor. Jag älskar Josef Kodelka. Hans bok Chaos. Det är för tillfället en av de böckerna jag tittar mest i. Minor White, en annan favoritfotograf. Som har fruktan, alltså hela hans personliga kaos som han hade i sitt livsöde har han fått in i sina bilder. Man kan följa hela hans liv och hans öde genom hans bilder. Det fascinerar mig. Ernst Haas har ju alltid varit en favorit. Konst. Claude Monet är en av mina stora inspirationskällor. Normannen Theodor Kittelsen. Erik Werenskiöld, en annan norman som inspirerar mig mycket. Theodor Kittelsen har ju varit i mitt liv sedan jag var liten. Med de här barnböckerna med troll och alltihopa. Så vet jag har ju växt upp med Theodor Kittelsen. Jag såg ju troll överallt när jag var liten och gick i skogen. Och som tur är så har jag lyckats behålla det sättet att se. Tack. Mm. Då tror jag att jag har fått med mig mina frågor. Var det några andra frågor ifrån de andra som vi har missat? Det fanns en på Facebook där. Mm. Ja. Tittar du den, Hasse? Nej, jag har... det man har fejan där, vill säga. Ja, nej, men du visar ju dina bilder frekvent på Facebook. Ja. Vilket är ett forum som inte stimulerar till kontemplativa betraktelser av bilder. Mm. Vad har du för reflektioner kring detta? Ja, det har du svarat. Alltså har vi det? Ja. Ja. Det är just det här tycker jag med att man fångar ju alltid någon. Ja. Det är många man inte fångar. Ja, ja, det var den frågan. Men jag är inte ute efter dem jag inte fångar. Nej. Jag tycker de är intressanta då man lyckas fånga den vägen. Är det någon som... är med oss som har någon slutfråga till Terje. Så kom igen. De flesta har väl somnat vid det här laget? Eller nej, det är nog 30 stycken som är med i matchen. Oj då. Ja. Ja, ni får gärna ställa frågor. Om vad som helst. Min favoritfärg är lila. Jag snarkar på natten, har min fru sagt. Ja. Jag kör Volvo. Det är bra. Kamera. Där kom det. Där kom det. Det första... Jag har inte fått en teknisk fråga hittills av någon. Nej, inte bra. Det är fantastiskt. Jag använder mest Pentax. Och sen kombinerar jag med Nikon. Men mest Pentax. Då har vi en fråga. Mm. Hur mycket av bilden är klar i kameran respektive arbete med efterbehandling? Mm. Bra fråga. Det är en fråga som jag ofta får. Och det är ju det att jag jobbar ju i JPEG direkt i kameran. Jag jobbar aldrig i RAW. Jag har inte gjort en RAW-bild överhuvudtaget under hela min digitala karriär. Allt i JPEG. Effekter, filter, multiexponeringar eller vad det skulle vara. Det gör jag när jag fotograferar. Så man kan säga det att när jag trycker av, då är bilden klar. Det jag gör i efterhand är ju det att den digitala typen är ju inte överhuvudtaget ens i närheten av diabildens omedelbarhet. Den digitala originalfilen är ju oftast dassigare, har vissa brister. Så det kräver ju en viss form av efterbehandling. Där jag går in och petar lite i nivåer. Jag kan peta lite i färgmättnad, ibland minskar jag den om det blir för mycket. Sen får jag skärpa bilderna beroende på vilken storlek bilderna sparas ner i. När jag lägger ut bilder på internet, jag lägger aldrig ut en bild på internet större än 600 pixlar längsta sida. Aldrig någonting mer större på internet. Då måste jag skärpa bilden.
De här bilderna som jag har visat nu under föreläsning, ingen av dem är skärpta, för de ligger ju då i större storlek. Så jag har inte skärpt dem. De bilderna jag jobbar mest med i Photoshop i efterhand, det är de inskannade analoga bilderna. Där jag får klona bort damm. Där jag får rätta till färger. I värsta fall för att originaldiabilden har ändrat sina färger från hur det var från början. Där har jag en möjlighet att rädda bilden. Men i det stora så gör jag inte mycket med mina bilder i efterhand. Jag kan ändra lite i utsnittet för att förbättra kompositionen, för att förtydliga eller för att jag vill ha det formatet. Jag har ju egentligen aldrig varit trogen ett standardformat, inte ens på den analoga tiden. Utan jag har ju beskurit bilder till panorama och kvadratisk lite hur som helst, även då på den tiden. När jag hade diaföreläsningar så körde jag ofta med färdigmaskerade diaramer för att den skulle presenteras på det sättet. Så det jag gör i Photoshop i efterhand, det är ju beskäringar, nivåer, plocka bort damm, plocka bort färgpixlar som ibland kan bli på långa slutartider, sådana grejer. Det är ungefär det jag gör. Och det är inte för grund av att jag tycker att det att jobba i datorn är mindre viktigt, men jag tycker det är tråkigt. Jag tycker det är mer roligt att fotografera än att jobba i efterhand. Så var det på den analoga tiden också. Jag hatade att stå i mörkrum. Det var det värsta jag visste. Jag ville vara ute och fotografera hela tiden. Så är det idag också. Inget analogt längre. Nej, jag gjorde min sista analoga bild 2005. Jag har kvar all analog utrustning, för jag har inte hjärta att bli av med den. Eller göra mig av med den. Så jag har kvar alltihopa. Tillfälle jag skulle komma på andra tankar. Men jag tror inte det. För jag trivs med det digitala. Utgifterna har ju blivit mycket lägre. Det var ju min särskilt största utgiftspost på den analoga tiden. Vet jag. Gjorde slut på 1500 rullar om året. Så det var ju en jättestor kostnad för mig på den tiden. Det behöver jag inte tänka på idag. Sen gillar jag att se bilden. Alltså, jag gillar ju när jag jobbar med multi- och dubbelexponeringar. Det är ju mycket bättre för jag ser ju bilden på skärmen en gång. Och är det någonting som inte blev som jag ville så kan jag rätta till det misstaget och göra en ny bild. Så det trivs jag med på det digitala. Då tror jag att vi gör så här att vi ger Terje en virtuell applåd. Tack. Så tackar vi för intresse från våra medlemmar. Tack så mycket. Aktivt deltagande. Mycket frågor. Jättetrevligt. Och så säger vi på återseende till Terje. Ja. Ska vi sätta upp en tid för workshop. Mm. Och jobba fram detaljerna och formatet på den. Och ni är givetvis jättevälkomna att följa mig på Instagram. Ni är givetvis jättevälkomna att skicka vänförfrågan på Facebook. Ni får gärna gå till min blogg. Där finns mycket att titta på, jag lovar. Väldigt mycket artiklar också. Och ni får givetvis skriva en kommentar. Och säga att hej, jag var en av dem som såg din föreläsning. Få lite feedback på det sättet också. Ni är jättevälkomna. Hej då!